Hej, jag heter Lena och i den här filmen den handlar om mig och min kompisar när vi åker till Åre. Åre. Och ja, i alla fall, vi åkte och så tog vi en massa kort och en film och sådana saker och ja, det blev så här. Lägesrapport. Lägesrapport, två öl en jäger. Vi båda bor bordet, höll jag på att säga. Vi bor tåget. Det är så långt vi har kommit ungefär, det är läget just nu. Det är vi en kvart sena från start. Gött, Robert. Kvart sena från start. Silence. Låter inte jag bara jävligt konstigt om när jag pratar, det jag säger låter som ingen annan. Hallå? Ja, jag är lapp. Åre. Ja, jag är lapp. Åre. 10 mil och ja. Ja, jag är lapp. Skit. Det är en bit utanför Östersund. Okej, ja, men det är där i kroken i alla fall. Ja, så då har vi ju nära hem till dig. För om du säger så, kom hem till mig, då kommer vi ju hem till dig. Bara gör det. Ja, för att... Snacka inte, bara gör det. Ja. Hur nära är det? Är det så vi kan gå från Åre, eller? Ja, det kan du väl göra. Man kan, det är inte omöjligt, man kan. Ja, jag är lapp. Och ni era jävlar. Ja, men lyft inte det här från de aggressiva renarna nu. Och den är bara aggressiva renarna. De aggressiva renarna, undrar jag. Ska vi skicka ner dem till Allansåsa? Ska vi gå ner till dig och supa lite som svin? Eller ska vi fortsätta prata om renarna? Har du djup personlighet? När jag hälsar på min farmor. Kommer in en ren, vet du. Helt störtbild. Jag blir så förbannad. Varför blir du förbannad? På renarna? Nej, jag blir inte förbannad. Ja, men du, Matti blir inte arg på renarna. Men varför för det är ändå bara djur. Vad blir du förbannad på? På de här. Som sitter och reser. Ja, som talar för de äldre. Hur många renar du har? Hur många renar jag har? Han har. Hur många renar han har? Hur många renar du legat med nu? Jo. Hur Matti? Fan Bernhard, är du kvar än? Matti, hur många renar har du här? Matti, hur många renar har du här? Hur många renar har du här? Ska du knalla bort och sätta här? Det är 5000. Har det blir alltid värre framåt natten. Ready for takeoff.
ändå. Vad heter du ändå? Åke Kerstin. Jo. Nej, Stiglen. Var är chefen? Jag vet inte, han var där någonstans. Hata! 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 En svart man i korridoren. Oh shit. Vad gör ni för något? Stotus kolon. Ja. Philadelphia smörning i görningen. Men jag vill ha vitlök och bräschet. Kom här! Och salami. Kom här! Jag hugger den här platsen. Det är för att mackar och stretchar ut rumpan. Nej, jag trodde du skulle prata. Rumpa. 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 Tröttsamt. Här löser man t-shirt som du åkte sist i året. Oh, jag lägger märke till detaljer. Ja, men är det här kärleksgnabbet? Det är inget gnabb. Så här är det jämnt. You gotta